Det var i maj förra året som skådespelaren Karina Lidbom opererades efter att ha drabbats av bröstcancer. Nu berättar Sune Skådisen om sjukdomsperioden i podcasten Cancerpodden. 60-åringen hade lovat att vara med i en teaterpjäs och valde att ta upp arbetet kort efter sin operation. Men hon fick samtidigt stöd från produktionen bland annat genom att kunna vila i en säng vid scenen. Enligt Karina själv var det ett svårt beslut att stanna kvar på jobbet trots sjukdomen, och hon berättar att hon kände sig trött och sliten. Nu efter pjäsen tar skådespelerskan därför en paus och tar hand om sig själv. Nu efter pjäsen tar skådespelaren därför en paus för att ta hand om sig själv. Men hon lägger inte arbetet på hyllan helt utan spenderar nu mer tid på sitt jobb som livscoach för att kunna hjälpa andra.